Oj, vem är det här lilla grönsaken? Jag gillar de här två tjejerna som är bredvid varandra. Varför gillar du dem? Riktiga pinglor. Alltså jag kommer spela igen. Varför gillar du inte mig? Vi måste samarbeta. Jag är wolfen. Det är jag som är wolfen. Han är lite ska vi berätta för honom att det var en dum. Det börjar. Det börjar. De har vårdar på den här sidan. Kom här. Hallå, du ska komma hit ner till bot med mig. Hit. Eva? Följ efter min gubbe. Var är? Jag är han med pistolerna. Vad kör du? Alfred, vad gör du? Gå hem och köp saker. Nice. Jag vet inte hur jag attackerar. Jag klickar. Hjälp! Dus, help! Du ska skriva, help. Hjälp! Nej, det är synd. Jag har en riktig busare där. Jag går och tar krabban. Nice. Oh, jag hittade en groda. Va? Vart då? Var Oj. Nej, så skiten. Jag dödade grodan, jag bäst! Härligt! Snyggt jobbat, Alfred. Se första killsen. Jag... Nice. Vad är det där för en grisfest? Oh, jag vet vad man ska göra med de här. Ska man döda dem? Slå på den där. Oh! Det är en krabba. Oh, hej! Han slår inte ens tillbaka, så han är lätt att ta. De här har ju... Kan vi poppa den här Simon? Han jag hittade en grisdrake! Förresten, jag är level 2. Är det så? Ja. Egentligen... Jag är press. Jag behöver bara ett litet ynglig XP, sen då är jag level 3. Hej. Alltså jag... vet vad jag gör? Akta! Alfred, akta! Det där är farligt! Ja, det kan jag säga! Alltså jag suger i det här! Kan jag inte köra någon troll? Ja, vad ska jag köra? Någon alltså jag kommer inte köra normalt i normal. Jo, men normal står ju för att man ska köra normalt. Vad är det här? Nu kör vi global gang. Global gang, okej. Min fråga är, vem är AD Carry? Ja, just det tänkte jag inte på. Vart går vi liksom? Rise. Ja, jag kan mid-billa ADC. Sen känt topp. Ja, det är bra. Tam carry support. Hello. Wait, it's back. Hallå. Kravo. Hallå. Löste du datorn eller gick den sönder? Jag vet inte, den är sönder. Jag råkade välta datorn och sen det var bara framsidan som avslut. Jag råkade välta datorn och sen startade den. Man vill ta den. Hade jag varför vad säger hade jag blue screen. Då Wind som bara kör. Nu från det skämt. Jag vet inte ens vad mitt username är på LOL. Vad är det här? Varför har jag ens tänkt på username på LOL? Accept terms. I don't even fuck actually. Vänta. Mitt konto blev klippt. Va? Jag heter Svenska Ollon och är level 3. Nej. Det här är det sjukaste jag varit med om. Va? Du måste ju logga in på något fel konto. Jag heter något Svenska Ollonet. Jag kan inte logga in på något annat. Mitt användarnamn är Crunchy Chunk. Jag blir hackad på allt hela tiden. Men det går inte. Man kan inte bara känna nu är du level 3. Men kom jag in på Svenska Ollonet? Menar du att det är samma? Är det rätt region då? Jag vet. Men hur kan ni ha en... Har ni någon som spelar ADC? Ja, jag!
Svenska Ollon. Vad är det här? Alltså jag kommer bli tokig. Ursäkta? Du hittar den här burlesco. Allting alltså burlesco. Den här burlesco och så ska jag döda hans. Ditt internet måste ju ligga någon. Nu uppdaterar en LOL! What? Uppdaterar en LOL? Den där burlesco alltså. Hur kan den uppdatera en LOL? Det ska inte gå. Vem är svenska Ollonet? Om inte jag kommer in på svenska Ollonet igen, kommer jag ännu mer sned om jag kommer in på mitt. Svenska Ollonet? Jag blir tokig om jag kommer in på svenska Ollonet igen. Då kan jag aldrig någonsin gå online. Jag får inte logga in på mitt Twitch-konto längre för att min e-mail skickas runt på en lista i Malaysia, står det. Och så undrar ni varför jag dricker Norrlands guld på måndag. Nej! Alltså han levlar så mycket snabbare än mig. Men han är så död! Jag vet, han levlar asnabbt. Nils, jag måste få Dark Harvest, alltså snälla. All right. Snälla. Du får den va? Boom! Va? Vad är det där? Vad tog jag där med? Va? Vad är det där? Bort! Bort! Va? Ta ett HP så bara... Nej, jag tänker inte. Come here, boy. Hold on a moment, he's in and he's here. Can I dodge it? Ooh, which has a vision? So spooky. Night vision. Potion of night vision. Du länge sen det var man lirar Minecraft. Holy moly dude! Yeah. Holy moly dude! Jag spelar lite bra. Ja, no, it connected! I have to be hella quiet. Trolling! Oh, is it quiet time? Parent mad. Yes. But we can play Minecraft after this. I remember when we played Minecraft until 5 in the morning. Yes. What is this? And your clean house. That was... Jag kommer! I'm dead, so hard. Fick en Dark Harvest. Vet du hur clean det där var? Jag trodde det var en RQ som kom flygande och sen åkte den aldrig tillbaka. Den bara fortsatte. Och bara, det var Lilja Boll. Vad hände där? Nej, det var min ulti. Var det? Eller det kan ha varit en ulti, jag vet inte. Jag tror det var Lilja Boll. Jag ultade också. Oh, nu kommer det dunka dig. Nej!